Panelen är på plats och vi hoppar rakt in i dagens första ämne, tycker jag. Det var ju så att påve Franciscus besökte Lund och Malmö i ett historiskt möte mellan katoliker och protestanter. Allt var tipptopp tills påven kom med detta uttalande. Jag har hört att svenska kvinnor är mycket starka, mycket duktiga. Och därför finns det en och annan man som söker kvinnor från andra länder. Jag vet inte om det är sant. Varför vill han avsluta besöket så, Siri? Tycker du om det här uttalandet? Alltså för det första så tycker jag väl att påvens analys av den svenska singelmarknaden är ganska ointressant. Jag upplever i alla fall inte de problemen som man pratar om här. Men det som jag tycker framförallt var intressant med det här, det var ju journalistkårens att de reaktioner på det här och andra. Att man blev så förbluffad. Alltså han är gammal, han är man och han är påve. Vad annars hade man förväntat sig att han skulle svara på den här frågan? Mm. Alltså jag gillar ju den här påven. Han har gjort fantastiskt mycket. Han är ganska likeable. Den bästa på vi har haft, fast jag har inte så mycket att jämföra med. Men det här var inte riktigt bra, fast han kanske ändå har sant. Det kanske finns män som inte vill ha starka kvinnor, vilket jag tycker är tråkigt. För det är mycket roligare att ha starka kvinnor. Jag undrar fortfarande. Så rent sakligt kanske han faktiskt har rätt. Att, vad menar han egentligen? Ja, han menade väl just att då kanske man söker i andra ställen där det inte finns lika starka kvinnor. Och det är beklagligt. Så det var kanske ingen värdering. Det var det han skulle ha lagt till. Han skulle ha lagt till det. Det var det sista lilla. Men vad vet han om det? Alltså, ja, det kan man fråga. Men jag tycker så här, jag saknar en journalistisk följdfråga. Källhänvisning. Får han fått den här informationen ifrån? Ja. Att svenska män... Vem snackar du med? Nej, men precis. Vad har du för källor till detta? Men sen måste jag säga, jag älskar den här påven. Han har varit lite mer progressiv. Och framförallt har han otroligt starkt tagit ställning för människovärde, för alla mänskliga rättigheter och i synnerhet i den här flyktingkrisen. Och betänk då, inom katolicismen och i väldigt många katolska länder, vilket enormt motstånd som har funnits, till exempel Polen, där den rasistiska retoriken härjar, då krävs det ändå ganska mycket av en påve att vara så explicit. Men när det gäller kvinnofrågan, jag blev inte särskilt chockerad. Alla religioner, varenda monoteistiska stora religion, sätter alltid kvinnan i baksätet. Har alltid på ett eller annat sätt inte varit särskilt gynnsam mot kvinnorna. Nej, man får väl också tänka på att det var en stor sak att han var här. Det var en världsnyhet och det var någon typ av försoning, försök till försoning mellan den protestantiska kyrkan och den katolska. Det är väl det som man borde fokusera på och kanske inte börja med någon typ av navelskådande om huruvida påven gillar kvoterad föräldraförsäkring. Det finns en sån tendens i Sverige och jag tycker att det är ganska ovärdigt. Ja, det var intressant att höra vad han tyckte om i för sig. Men vi kan väl säga att solen har också sina fläckar. Jag tänker att vi avslutar optimistiskt. Vad kul att påven kom till Sverige och vad roligt att det kan vända snabbt. Även om han visade liksom en mycket märklig och ganska negativ inställning till kvinnor, så tänker jag att det går ju ganska fort. Det var ju samma sak när vi fick vår första kvinnliga präst i Sverige. Det var ju enorma motreaktioner. Men titta idag. Vi har en ärkebiskop som är kvinna. Och det var inte så länge sedan den första svenska biskopen, Kristina Odeberg, det var väl på 70-talet eller? Jag vet inte, jag kanske inte 30-40 år. Fanns. Nej. Ja, men vi är nöjda med påvar, liksom. Vi är nöjda med Sverige som värdnation. Men kan vi inte vara nöjd? Ja, absolut. Jag tycker att det här var jättekul att han var här och jag tycker som sagt att man får ibland lyfta blicken och se det större perspektivet och inte fastna i den svenska kontexten. Alltså det jag tycker är intressant också, det är ju att om man pratar om svenska värderingar så visade det här på något sätt att det finns väldigt starka värderingar, till exempel kring jämställdhet. Och att när någon ifrågasätter det eller kommer från ett annat håll så väcker det väldigt starka reaktioner. Jag tyckte det var kul när han åkte. De åker ju alltid elbil, påvarna. En gammal påve fick de köra elbil ända till fönstret på Vatikanen när han stod och pratade. Men nu kör de elbil i Malmö stadion. Då var det en golfklubb, en skånsk golfklubb som hade loggan kvar framför. Det var kul. Men vad säger de om det här? Det här är ett moraliskt dilemma som Expressen idag exempelvis tar upp sitt mittuppslag till. Det handlar om Grand Hotel. De har hyrt ut hela hotellet till Sverigedemokraterna som arrangerar en liten prisskala. Och det kommer högerextrema politiker från hela Europa.
Och då finns det en motrörelse mot Grand Hotel där man tycker att det här är fel. Och då har de som ogillar det här gått in på Grand Hotels Facebook-sida och skrivit att Grand Hotel är ett uselt hotell som straff. Alltså, jag tycker inte att det här är ett moraliskt dilemma. Det här är en moralisk kollaps faktiskt. Därför att även bolag och näringslivet har CSR-verksamhet. De arbetar för mänskliga rättigheter, de har sådana skyldigheter och så vidare. Och jag menar, det är väldigt smaklöst om man tänker på att det är familjen Wallenberg som äger Grand Hotel, Raoul Wallenberg, bara en liten bit bort så finns minnesmärket för vår nationalhjälte Raoul Wallenberg och för det vi minns honom för, hans enorma medmänskliga engagemang och hans kamp för att rädda människor på flykt. Och nu bjuder man alltså in de värsta rasisterna, sexisterna, antisemiterna, eurohatarna i Europa och så vidare. Man skulle kunna tillskriva dem en massa olika epitet. Alltså en hatklubb som faktiskt hotar den europeiska demokratin. Jag tänker också på personalen som jobbar på Grand Hotel som allt för ofta är måltavlor för dessa människor som piskar på polariseringen i hela Europa. Grand Hotel bjuder alltså inte in, men de upplåter sina lokaler för någon som har hyrt, nämligen Sverigedemokraterna. Så du, jag antar att det här landar i att hade du varit Grand Hotel så hade du sagt nej. Jag hade sagt att det här stämmer dessvärre inte överens med vår... Precis. Ja, jag tycker det är klart att det är upp till företaget och man kan ha olika åsikter om det är moraliskt rätt eller inte att göra det. Sen så tycker jag att det är klart att människor också får gå in och reagera på Facebook-sidan och säga vad de tycker om det här. Alltså det viktiga är att man för en diskussion. Sen så kan det vara viktigt att lyfta upp det på en högre nivå och fundera på vad tjänar det till att man går in och skriver på Grand Hotels Facebook-sida om det här. Det kanske någon annanstans diskussionen ska föras om det här. Tror du det får någon effekt att protestera, Thomas? Nej, jag tror att det får en negativ effekt för Grand Hotel att det står på det här sättet, att man ändå på något sätt förknippas med det. Jag tycker det var oklokt av dem, men de har naturligtvis all rätt att göra det och man har naturligtvis all rätt, precis du säger här, att protestera. Det jag tycker är bra med sådana här evenemang det är att man ser att Sverigedemokraterna är vad det är för ett parti, vilka det är som är syskonpartierna. Det bör till exempel många ur arbetarrörelsen se. Det här är liksom, det här, så här ser Sverigedemokraterna ut. Det här är deras kompisar. Det här är vad de vill. De är rasister, de är antifeminister och de liksom är emot så mycket av mänskliga rättigheter. Så jag tycker att det är bra. Det hålls. Men också hyckleriet bland de här högerextremisterna som utmålar sig i Europa som att de verkligen bryr sig om folkets oro. De spelar ju väldigt mycket med det folkliga. De visar sig sitt rätta ansikte här. De är bara ett gäng aristokrater som dessutom har råd att festa på Sveriges anrikaste och dyraste hotell. De är eliten. Så vi får inte låta oss luras av detta. Det tycker jag också otroligt intressant. Det finns ju för sig vissa fackrörelser som festar också. På Grand Hotel? Ja, men, eller på andra ganska dyra klubbar. Så jag menar, det går ju igen i flera olika rörelser. Jo, men jag vet inte, här använder ju de den retoriken för att utmåla systemet. Vi är systemkritiska. Problemet är att det inte bara är aristokrater. Hade det varit så hade det varit enkelt. Så är det inte, och vi måste ju höra er åsikt om USA-valet här nu. Det börjar ju hetta till rejält. Ja, det har du gjort i 1,5 år. Men... ja, men nu är det värre än någonsin. Ja, nu är det ett historiskt val på tisdag förstås. Det är alltid historiska amerikanska val kan man ju säga. Vi vill gärna höra vad ni tror, inte vad ni vill. Ja, och jag tror att man absolut inte ska avfärda tanken på att Trump vinner det här. Det finns flera olika opinionsundersökningar som har publicerats. De där människor får svara anonymt visar ju helt andra resultat än de där människor får säga sitt namn. Och det visar på att det finns en stigmatisering kring att rösta på Trump. Men att det också finns ganska många som kommer göra det när det väl kommer till kritan. Jag brukar både förlora val och tippa fel i val, så jag är egentligen fel person. Men nu har jag ändå fått frågan, och jag tror faktiskt att det finns en stor risk att Trump vinner av två skäl. Dels att opinionsundersökningarna har varit katastrofala de senaste valen, och att det kan få samma effekt som till exempel mest det, att folk inte säger riktigt vad de röstar på. Dels det, och dels entusiasmen över då att få en icke-politiker. Det är så starkt i USA att få en icke-politiker, och Clinton är så mycket politiker man kan komma, och Trump är motsatsen. Och sen det tredje, han har liksom slutspurten. Det är väldigt många som bestämmer sig sista dagarna, och sista dagen faktiskt är det många som bestämmer. Och där håller inte jag riktigt med dig, för att jag tror att det kommer hänga ganska mycket på dels hur bra man lyckas mobilisera
fler bland dem som vill rösta på en men som kanske inte orkar gå till valurorna. Men sen också hur bra man är på att mobilisera i det motsatta lägret. Mm. Alltså hur bra kommer Clinton vara på att mobilisera republikaner som går och röstar mot henne? Och att det är det som motiverar dem. Jag kan ju säga att jag har dessvärre kusiner i New York som kommer rösta på Trump för att de beundrar honom därför att han är en sån framstående affärsman. För de säger att USA älskar vi rika män. Och det här är alltså grekiska invandrare som åkte till Astoria, grekgettot, på 60-talet och idag har blivit jätterika och har jättefina liv. Så det är väldigt otippade människor som röstar av väldigt olika skäl. Nu Trump-supportrar åker runt till svarta getton och öser ut knark och sprit inför valet för att inte svarta ska rösta på demokraterna. Så man använder... Har du källhänvisning på det? Ja, absolut. Jag har källhänvisning på detta. Och jag har sparat klipp och det är flera nyhetsbyråer som har skrivit om detta, framförallt amerikanska tidningar. Så att man använder väldigt märkliga metoder för att motverka, förutom de smutskastningskampanjer och enorma lögner som ju har använts i den här valkampanjen. Samtidigt så ser vi det senaste slaget mot Hillary Clinton, Susan Sarandon, den här ikonen, ni vet, skådespelerskan, som går ut och säger, jag röstar inte med könet. Det finns ju väldigt många som är också väldigt besvikna på Hillary, för hon är faktiskt en del av systemet. Det är en familjedynasti, det här är en familjeangelägenhet. Jag tror att Hillary vinner. Jag tror att liksom den här dynastin Clinton vinner med knapp marginal. Men jag tror att Trump och allt liksom han har stått för och allt han har gjort under den här kampanjen har skadat förtroendet för politiken, men också skadat också, du vet, situationen, inte bara i USA utan i hela Europa. Men det är oerhört tragiskt om man använder valsedeln som hämnd mot systemet. Men det är ju, alltså demokratin är ju lite i fara, som man ser i valrörelserna. Men sen är det ju så otroligt komplicerat system. Det räcker ju inte ens med att få flest röster. Al Gore fick ju flest röster, men förlorade ändå valet. Så det är nästan omöjligt att hålla reda på alla de här olika staterna. Och där verkar det ju som om systemet ändå gynnar Hillary den här gången. När det Bush, den gången han vann över Al Gore. Men den här gången verkar det gynna Hillary. Så jag hoppas jag har fel. Så Trump, Clinton, ja, tror ni? Vi får se, på tisdag vet vi, på onsdag vet vi. Jag tror ju Clinton tar det, men med knapp marginal. Ja, jag tror också det. Faktiskt. Ja. Jag tänkte att jag brukar fel. Nu kanske jag måste ändra mig, Steffo. Du håller med. Sitt stilla nu. Bra. Tack. Tack panelen. Tack så mycket. Det kändes utmärkt. Det kändes bra.